Om man vill skicka filer på internet så är det väldigt bra att komprimera dem för att ta kortare tid att skicka. Den här mappen är 1,6 MB stor och den behöver komprimeras. Jag kanske vill lägga den på en floppy också. Här dubbelklickar jag på programmet Dropstuff, vilket är ett mycket bra shareware-program. Och när man har betalat shareware-avgiften så får man en massa extra funktioner som är mycket bra att ha. Så då installerar vi programmet på hårddisken. Och den lägger också ut ett, om vi stänger den här rutan, tack för det. Den lägger också ut ett alias på skrivbordet. Och om jag nu vill komprimera en fil eller en mapp, då tar jag bara tag i den och lägger den på programmet. Då komprimeras den automatiskt. Och här kan jag även, om jag ändrar lite inställningar, så kan jag också binhexa filer och koda dem för att skicka dem på internet eller lägga ut på en nyhetsgrupp till exempel. Så, nu var den klar. Då ska vi se hur stor skillnad blev det här nu då på den komprimerade och på den icke-komprimerade. 1,6 mot 748 kilobyte. Det var ju trevligt.